300. Svag höger minus lång 40. Medium vänster plus 30. Kort tvär höger sten inner. Svag vänster minus 80, tvär vänster plus 50. Krön i tvär höger plus sten inner. Till svag vänster minus 80. Svag vänster minus nyper något över krön 30. Medium höger 30. Kort tvär vänster plus förbi vägskäl. Full höger över lyft till tvär vänster sten inner 40. Medium höger plus öppnar över krön nyper tvär. Till medium vänster 60. Krön till svag vänster minus 80. Full vänster till pass upp svag höger nyper minus. Trångt över lyft. Till medium höger minus sten inner 100. Medium höger krön 50. Pass upp K höger plus. Oj jävlar. Oj ja. Där du. Bra, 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 bra. Trångt till svag vänster minus till full höger 60. K vänster kommer. Tvär höger plus, tvär vänster plus till krön 50. Tvär höger plus sten inner till krön 50. Medium vänster halvlång. Först tvär höger sten inner här 50. Medium vänster halvlång över krön nyper något 120. Full höger halvlång 40. Medium höger 30. Kort medium vänster plus till svag höger 60. K höger kommer sen. Här nere K höger. Till svag vänster minus över krön. Till svag höger över sprätt halvlång 100. Medium vänster minus 50. Tvär höger minus. Till tvär vänster minus halvlång. Nyper K plus, nyper K plus här. Smalt till K höger plus. K höger plus 60. Lyft 80. Tvär höger som nyper K. Nyper K 40. Medium vänster över lyft så nyper tvär minus smalt. Nyper något över lyft 50. Medium vänster plus till medium höger, nyper minus, sten ytter, tvär vänster plus. Till tvär höger över krön, 40. Svag vänster minus, 80. Tvär vänster plus 50. Full vänster över krön, 60. Svag höger minus förbi mål, 40. Svag vänster till medium höger. Kanske var sen, jag har ju den K. Ja, den kunde vi inte bromsa mycket senare. Inte. Nej, gick ju bra, men, ja, men lite sent var det faktiskt. Lite. Jag behöver inte knäppa av förresten, vi är jättekort nu åka. Ja. Tack! Gick ju bra bitvis. Eller ja, tyckte det gick bra.